Hejsan! Nu ska det bli en första genomgång på kapitel 2 som handlar om algebra och icke-linjära modeller. Vi har ju nu jobbat en massa med räta linjer, men här blir det lite annat. Och den här genomgången handlar om hur vi hanterar vissa algebraiska uttryck. Vi börjar med att titta på det här uttrycket. 2x upp till 2 plus 4x plus 5. Det där kallas för ett andra grads uttryck därför att det innehåller en x upphöjt till 2. En term av andra graden, säger man. Andra begrepp att känna till här är variabelterm. Både den här termen och den termen är så kallade variabeltermer eftersom de innehåller x. De innehåller en variabel. Medan den här innehåller inte någon variabel, därför säger vi att det är en konstant term. Sen tittar vi på siffran framför x upphöjt till 2 och framför x här. Det kallar vi för koefficienter. Koefficienten för x upphöjt till 2 är 2 och koefficienten för x är 4. Vi har något som vi brukar kalla för en algebraisk identitet. Och det är helt enkelt en likhet som gäller för alla värden på de ingående variablerna. Exempelvis här, vi vet att a multiplicerat in i en parentes, a gånger parentesen b plus c, är lika med a gånger b plus a gånger c. Det här är någonting som är sant oberoende av vilka värden jag byter ut a1 och b1 och c1 emot. Och då säger vi att det är helt enkelt en identitet, en sanning som gäller för alla värden på variablerna. Det ska nu handla om parentesmultiplikation, det vill säga jag har två parenteser som jag multiplicerar med varandra. Mellan dem står det ett osynligt multiplikationstecken. Vad får jag när jag utför den här multiplikationen? Jag kan ju inte beräkna parentesen först. Men hur gör jag? Vi ska titta på ett litet geometriskt exempel. Jag har här ritat upp en rektangel där den där sträckan kallas för x och det där är två enheter. På den andra sidan har jag x och där har vi längden 1. Den här rektangeln skulle kunna representera den här multiplikationen. För att om jag multiplicerar x plus 2 med x plus 1, då har jag ju arean utav den där rektangeln. Och vi gör en liten koll av det här. Som du ser här så har jag delat in rektangeln med två streckade linjer. Och tänker att den här sidan är ju x. Så det betyder att den här kvadraten, det här blir ju en kvadrat som är x gånger x. Det vill säga storleken av den är x upphöjt till 2. Vi kan titta på den här arean. Den är ju 2 gånger x. Och den har jag då lagt in där. Och så kan vi ta den här arean. Den har vi då som x gånger 1, alltså 1x, och vi drar in den sista arean som då är 2 gånger 1, det vill säga 2. Och vad visar jag med den här? Jo, jag visar att x plus 2 gånger x plus 1 är detsamma som x uppe till 2 plus x, eller 1x, plus 2x plus 2. Tittar jag lite närmare på det som står här så innebär det x i kvadrat får jag genom att ta första där gånger första där. 1x får jag genom att ta första gånger den andra där. 2x får jag genom att ta 2 gånger den första där, alltså den andra gånger den första, och sen tvåan får jag genom att ta 2 gånger 1. Och det är så vi hanterar parentesmultiplikation.
Det vi såg var alltså att varje term i den ena parentesen multipliceras med varje term i den andra parentesen. I det här fallet hade vi två termer i båda parenteserna och det blev alltså a gånger c plus a gånger d plus b gånger c plus b gånger d. Och det här kallas då för en identitet, en sanning som gäller för alla värden på de här variablerna. Vi har tre olika exempel på det här. Vi har x minus 3 gånger 2x plus 5. Hur tänker vi? Jo, första gånger första, det ger 2x upphöjt till 2. Plus första gånger andra, det ger x gånger 5 eller 5x. Sen har vi den termen gånger den och då ser vi att det står minus framför där. Och då måste jag tänka minus 3 gånger plus 2x. 3 gånger 2 är 6. Det här blir minus 6x. Och den gånger den där blir då minus 3 gånger 5, det vill säga minus 15. En gång till. Första gånger första där det blir 2x uppe till 2. Första gånger andra blir 5x med plus framför. Andra gånger första blev minus 6x. Och andra gånger andra blir minus 15. Det där kan förenklas lite grann när jag har två x-termer. Jag får alltså 2x upp till 2 minus x minus 15. Vi tittar på nästa exempel. Vi har en trea gånger de här två parenteserna. 3 gånger den parentesen gånger den parentesen. Och då börjar jag med parentesmultiplikationen och låter trean stå utanför. Det blir alltså, trean lämnar jag utanför och tänker 2a gånger a. Det blir 2a upp till 2. 2a gånger minus 4 blir minus 8a. Minus 1 gånger a, det är alltså minus a. Och minus 1 gånger minus 4, det ger plus 4. Minus gånger minus är plus. I nästa steg så förenklar jag parentesen eftersom jag hade de här två termerna av samma slag. Så det blir 2a upp till 2 minus 9a plus 4. Och slutligen så multiplicerar jag in trean i parentesen. Landar på första termen 6a upp till 2. Andra blir ju då 3 gånger 9 som är 27 minus 27a. Och sista blir ju då plus 12. Vi tar ytterligare ett exempel. Här har vi tre termer i den andra parentesen. Jag tänker första gånger första, det är x gånger x uppe till 2, det blir ju x uppe till 3. X gånger 2x med plus framför båda, det blir 2x uppe till 2. X gånger minus 3 blir minus 3x. Då var jag färdig med den första termen i den första parentesen och jag tar den andra. Och det blir ju helt enkelt 1 gånger x upp till 2, det vill säga x upp till 2, plus 1 gånger 2x plus 2x och 1 gånger minus 3, alltså minus 3. Jag förenklar och landar då på x upp till 3. Där hade vi en x kvadrat och där har vi en x kvadrat till. 2x2 plus x upp till 2, det ger 3x upp till 2. Och sen har vi minus 3x plus 2x, det är minus x. Och slutligen termen minus 3. Och den var klar. Och slutligen tittar vi på ett exempel där vi har en ekvation. Där man behöver göra sån här parentesmultiplikation innan man kan lösa ekvationen. Vi behöver förenkla vänstra ledet. Och vi börjar här med att multiplicera in tvåan i den första parentesen. Vi har 4x upp till 2 plus 2. Sen har vi minus. Och här gör vi också så att vi sparar tvåan. Vi låter den stå utanför. Och så utför jag parentesmultiplikationen.
X gånger 2x, det är 2x upphöjt till 2. X gånger 5 är plus 5x. Den gånger den blir ju minus 6x. Och sista termen, minus 3 gånger 5 blir minus 15. Jag ska gå vidare med min förenkling. Jag inser att jag ska multiplicera in den här tvåan. Men det kan vara smart att börja med att förenkla parentesen först. Jag skriver om alltihopa med en lite enkel förenkling av den här parentesen. Det innebär ju här plus 5x minus 6x är ju minus x. I nästa steg multiplicerar vi in tvåan i parentesen. Jag behåller minustecknet utanför och tänker att jag bara gångrar in tvåan och får då 4x upphöjt till 2 minus 2x minus 30 i parentesen. Nu har jag ett minustecken framför parentes och vet att jag behöver göra teckenändring. Jag får här minus 4x2 plus 2x och plus 30. Och hur kan jag då förenkla vänstra ledet här? Ja, jag ser ju att jag har 4x2 på ett ställe och minus 4x2 på ett annat. De tar ut varandra. Och för övrigt på vänster sida så har jag ju då 2x plus 30 plus 2, det vill säga 2x plus 32 lika med 36. Alltså har vi att 2x är lika med 4, vilket ger oss lösningen x lika med 2. Och det var allt för den här genomgången. Tack och hej!